kör ju egentligen runt hela Skåne. Vi har väl en nästan 50 olika verk som vi server och underhåller. Så det blir mycket olika platser och ofta är det olika fel också. Att arbeta som vindkraftstekniker, det innebär ju väldigt mycket egen planering. Man sköter sig själv. Det är ett väldigt fritt jobb. Mycket planering under ansvar. Det är liksom mycket hydraulik och mekaniska delar av komponenter som rör sig i lager. Även en hel elektronik då givetvis. Styrsystem och reglersystem. Och... alltid ta sig god tid med säkerhet och tänka efter två gånger innan man gör någonting. Man tar sitt vajerlås då, så sätter det runt vajern. Spänner fast, spänner åt skruven här så den inte kan öppna sig. Kontrollera så allting sitter fast i selen. Då ser man ett funktionsprov och prövar liksom så den bär vikten. Sen efter det är det bara att börja klättra. Detta vindkraftverket är 55 meter. Så det gäller ju inte att ha någon höjdskräck. De finns ju ännu högre också. Det finns en upp till nästan 140 meters tornhöjd. Så det är ju totalhöjden nästan uppe på 200 meter. Så det, höjdskräck ska man ju definitivt inte ha ifall man vill jobba som vindkraftstekniker. Vi vinschar upp grejerna dels för att det är för tungt att bära upp. Det är för dåligt med plats inne i tornet. Så att det finns inget utrymme för att ha med sig några grejer upp den vägen. Om det inte bara är något väldigt litet. Plus att det är alltid säkrare att vinscha upp det istället för att bära det. Så då är lasten säkrad, då kan du köra upp lite grann. Planerat underhåll har vi oftast så har vi två gånger om året. Så har man då en stor service där man då går igenom och byter alla filter till växellåda och allt sånt här. Så har vi en lite mindre då när man går över och fettar allting. Så hela maskinen rör sig och glider på den här disken här. Så det gäller då att man fettar in den så att maskinen så glider rätt så lätt på den här ytan. Härifrån sköter vi dem mellan. Vi kan köra alla funktioner, göra alla tester, prova alla komponenter genom det här. Och den är livsviktig för att kunna göra service. Det gäller att kolla över allting, tar tid på sig liksom. Så det är inte någonting man har missat och slarvat så maskinen stannar liksom. Man får åka ut på ett onödigt stopp. Så det gäller att vara noggrann liksom. Och... absolut med också, inte trött utan... när man väl är på jobbet, då är man på jobbet och då är det som gäller. Ja. Så man måste alltid vara två för att kunna, ifall någon blir skadad måste man kunna hjälpa den andra då, så att säga, för att komma ner. Jag har kikat på vindmätaren, kollat så att allt sitter där. En feljusterad vindmätare kan ju göra rätt mycket på produktionen så att säga, ifall det står fel i vind. Så. Det positivaste är väl att dels så känns det som att det ligger i tiden med grön energi, framför allt. Det känns som det är framtiden. Plus att jag tror att man mognar väldigt mycket som person också. Man blir vuxen på ett annat sätt med den egna planeringen och den här friheten. Liksom. Det negativa, ibland så kan det bli väldigt stressigt vissa dagar. När man säger att det har varit nästan till storm ute, då kan det vara många verk som man fått felsöka på en dag. Det finns inget bättre än sån här dag. Ljumna vindar, bra utsikt.